Ja, välkomna ut i skogen igen. I en vinterskog. Idag har vi någonstans, ja, ligger runt nollsträcket. Och det är rätt blött. Snön ligger kvar på träden, men det här kommer nog att ramla av under nattens regn skulle jag tro. Så den största utmaningen under den här trippen, det blir väl att hitta ved som funkar hyfsat fort. Det blir bra. Öppen yta. Vattendrag. Inga döda träd. Lysande. Det kanske ni undrar varför jag hänger av med jackan. Men det är en av de mest vitala bitarna av att vistas ute i vinter. I vinterskog, det är att man inte blir svettig. Och nu råkar jag ha gått i för lite för mycket kläder på mig. Så att, då hänger jag av med en stund, kyler ner mig. Sen om det blir kallt tar jag på mig. Jag tar av mig mössan också eftersom 80% av all värme som lämnar kroppen går den vägen. Så då kan jag kyla ner mig lite snabbare. Det blir kallt, så tar jag på mig. Så nu ska jag sätta upp en liten tarp för att skydda oss mot det här droppet. Och koka lite kaffe på kärven.
som har gjort det här några gånger då. Som jag har gjort. Man blir lätt lite övermodig och tycker att det där går bra. Men ibland så måste man då ta till liksom alla knep i sin arsenal. Se om det här knepet funkar den här gången. Som sagt, det börjar ju bra. Ska inte Skogsgeek få någon kaffe idag? Är det det som är tanken alltså? Vill man ha en hel ask med tändstickor? Får jag bara fyr på en liten kärsticka så ska det här ordna sig. Man ska inte ropa hej för man är över bäcken, jag märker det. Det som håller på med sån här... Vad heter det? Sån här bowdrill. Det är svårt att förstå med hur ni lyckas. Skam den som ger sig. Thank you.
så där. Då var man installerad och klar. Liggunderlagen är på plats. Sovsäckarna är inne. Jag valde att gå in. Det är fortfarande ljust ute. Det är väl ljust en timme till kanske. Men jag har börjat tröttna. För det har varit så blött. Allt är dyngsurt. Så det är mysigare här inne. Tack så korka upp en godispåse och förnöja sig lite grann. Och troligtvis så blir det väl lite regn i natt här. Och snön på träden har redan börjat vasa ner. Det bara smäller i tältduken här. Men det är sånt man får ta. Hoppas jag inte blir väckt i natt.
Ja, det blev en blöt natt. Inte mycket sömn. Jag vaknade några gånger faktiskt att snöklumpar som rasade ner från träden och slog i tältduken. Men i övrigt har det varit nice att få komma ut i skogen en stund. Nu ska jag knalla tillbaka till bilen och fortsätta min dag. Det är ju nyårsafton. Oj! Så där, då var jag ute på vägen igen. Sent om sidor. Det visade ju sig att min hybris, den slog ju till när jag skulle börja knalla. Så att jag tog den vägen som jag kände var norrut. Det är ju ett tätt molntäcke så man ser ju inte var solen är. Man kan inte räkna ut heller vad som är norr. Jag visste att jag skulle rakt norrut. Så jag drog iväg, glad i hågen. Och så tänkte jag, man fan, så här långt var det inte när jag gick hit. Så då plockade jag upp telefonen som hade 1% kvar. Jag tänkte, ja, jag får väl använda den då till att navigera. Så såg jag ju att jag hade ju gått alldeles för mycket åt öster. Så det var ju bara att börja vika av. Så jag hamnade på vägen till slut. Fick en extra promenad. Det är ju aldrig fel. Nu är det dags att packa in i bilen och fortsätta med nyårsafton.